flytta på dig. Flytta på dina stora fjädrar. Jag kan inte se något. Ingenting händer. Bara en dag kvar och grabben har inte plutat än. Okej. Här fodras lite vokalt, romantiskt, stimulanskt. Håll undan! Oj, någon borde leta rätt på det där stackars givet och gör slut på det elände. Jesus, man är omgiven av amatör. Vill man ha någonting gjort måste man göra det själv. Först måste man skapa rätt sug. Trummor, stråkar, blås, ord. Se den flickan, den vackraste på denna jord. Hon har inte sagt ett ord, men hon har något särskilt. Och du längtar så, för du väntar ju på att kunna ta en kyss. Hörde du någonting? Du är säker, vet precis vad du vill ha. Kanske ska hon svara ja, det finns ett sätt att fråga. Vem behöver råd? Hon finns här ombord. Du borde ta en kyss. Följ med mig nu. Tja-la-la-la-la-la, se i smyg. Den pojken är för blyg att våga ta en kyss. Tja-la-la-la-la-la, synd och skam. Det blir problem min sann om han ej tar en kyss. Vet du, jag tycker inte om att inte veta vad du heter. Kanske jag kan gissa. Är det Mildred? Alltså inte. Hur är det med Diana? Nej, Rakel. Ariel, hon heter Ariel. Ariel? Ariel? Det är ju rätt sätt. Då så, Ariel. I lagunen finns det bara hon och du. Gör det du ska göra nu. Vem av er vill vänta? Hon är bara tyst och hon vill vara tyst och du kan ta en kyss. Tja-la-la-la-la-la, var beredd. Du är väl inte rädd att våga ta en kyss. Tja-la-la-la-la-la, tiden går och alla väntar på att du ska ta en kyss. Tja-la-la-la-la-la, sätt igång och lyssna på det svårt som säger ta en kyss. Tja-la-la-la-la-la, våga bli. Om flickan ska bli din, så ska du ta en kyss. Du måste ta en kyss.